20 år vill jag bli tackad för att ha bidragit till att Göteborg är världens mest klimatsmarta stad. Den stadsutveckling som skett har gjort staden trygg och tillgänglig för världen och invånarna. Arbetsmarknadsregionen har utvidgats genom nya spårförbindelser till Sveriges storstäder, såväl som till Danmark och Norge. Om 20 år vill jag och hamnen bli tackade för de samlade investeringarna vi har gjort i infrastruktur och innovativa lösningar tillsammans med andra parter och staten som har bidragit till Sveriges omställning till ett fossilfritt transportsamhälle, men också bidragit kraftfullt till att minska utsläppen hos den globala sjöfarten. Om 20 år vill jag bli tackad för att Västsverige har utvecklats till en världskänd destination för globala möten och interaktioner, personliga likväl som digitala. Och där vi som bor och verkar kan kombinera bra livskvalitet och miljö med ett aktivt affärsliv ute i världen. Om 20 år vill jag bli tackad för att det är en riktig motorväg mellan Göteborg och Örebro. Jag vill även bli tackad för att vi kan åka tåg från Skövde till Landvetter via Göteborg. Om 20 år vill jag tacka för järnvägen mellan Göteborg och Borås med ett terminalnära stationsläge på Göteborg Landvetter Airport. Om 20 år så vill jag bli tackad för att höghastighetsjärnvägen är färdig till Stockholm. Då kan vi också åka tåg till Landvetter och varför inte på 40 minuter till Jönköping.